Yes. Opp, opp! Gjorde du mitt det? Hæ? Det går bra. Waterline. Fy faen. Åh, fy faen! Kan vi ta av? Kjør forsiktig! Good, Jed. Send it, Jed. Huh? Hey, wait. Motorbike. Yeah. Det var bra, ass! Det gikk! Hehehe
Och så vänster är där. Så här är det sån stor sten där som du kan hoppa i bara. Rätt fram. Kör på. Så där kan du hoppa den. Den stein där, du kan hoppa den. Bara kör på den steinen. Ja, jag har gjort det. Oj! Yes! Bløyta. Ja, vi tog pause där. Jade var ju nästan krampa. Ha? Fyfa. Woohoo! Hallå! Full commitment till det där! Kör på! Oh, fy fan! Det var vondt! Ya, sakit. Puta. Yung pa ako na ano sa bato. Sakit. Ano ka dyan? Ya. Tignan ko mamaya. Tangina. Sakit ang pa ako. Tumama sa bato eh. Uy, uy. Sorry, dyan, sorry. Oh, Lars. Ja, han. Shorter is coming. Okay?
Club. Are you in debt?